men du säljer godis. Jag säljer godis. Vad är det som är så lockande med godisindustrin? Ja, det är roligt med konsumentvaror överhuvudtaget, för det är något som berör alla. När man jobbar med svåra, komplexa saker, då får man lägga mycket energi på att förklara vad det är man gör. När jag träffar folk så behöver jag bara prata om Ahlgrens bilar, Läkerol eller kexchoklad eller plopp, så har alla en synpunkt, om man har en favorit. Så man får en väldigt bra kontakt, och sen så är det också väldigt spännande utifrån företagande, för man får ju omedelbar respons. Om någonting är bra så säljer det mycket, är någonting dåligt så säljer det inte alls. Men du är en tävlingsmänniska, så vad är tävlingen liksom i Cloetta-världen? Ja, tävlingen är ju mot konkurrenter som alltid tar lite marknadsandelar. Tävlingen är för att se till att vi gör ett bra jobb för våra aktieägare. Så att det finns hur många tävlingsmoment som helst. Hur ser du på att det blir trångt i godisdisken? Jag tycker man ser en massa märken som man annars bara hade sett när man varit utomlands. Märker du av någon tuffare konkurrens, eller hur ser det ut? Det är ju en otroligt fragmenterad avdelning. Det finns ju ett utbud, och vi kan ibland vara frustrerade för de storsäljarna har för lite utrymme, och så kommer det in massor med nya hela tiden. Men samtidigt så är det spännande. Konsumenterna är väldigt lojala. Det är inte så lätt att etablera nya. Och det finns en roll för lokala varumärken, och det är väl också en sak som är kul med konfektyr. Många andra industrier så är det ju bara globala varumärken idag. Det spelar ingen roll om du landar i Peking, Stockholm och New York, så har du samma produkter. Men går det inte godishyllan, ja, då är det dina favoriter. Det är en tidsmaskin. Alla har en relation till geléhallon från mormor eller kexchoklad i skidbacken. Salta katten är de dina. Salta katten är inte helt och hållet. Men däremot godispojken i Alingsås köpte du. Förlåt? Godispojken i Alingsås köpte du. Nej, jag köpte inte godispojkarna. Det har jag inte. Utan vi blandade köpte... Via Cloetta Samagonet så fick vi Alingsås. Så var det. Så det var köpt innan. Ja, jag får Alingsås, därför har jag koll på